Oj! Jag såg er inte. Ja, då var vi igång. Välkomna. Idag är det julafton. Dagen till ära är med två speciella gäster. Det är Erik Antti och Erik Antti. Det är de som ska vara med och ro den här showen i land tillsammans med mig. Jag kommer ihåg när det här var min show. Haha, det var tider det. Vad är det ni ska göra för oss idag? Jag ska tända ljuset. Jag ska ut på byn och prata med folk. Jaha, är du nervös? Det är jag inte. Jag bara ger 110% i allt jag gör. Haha, såklart. Nåväl mina herrar, ni ska väl iväg förstår jag. Vi hörs sen. Nähä, ska vi ta och jula till det lite kanske? Om ni kan rodda lite kanske så tar jag en. Om jag tar en minut där kanske. Så, återkommer vi till det här. Sådär ja. Nu snackar vi. Ja, då kör vi igång filmen. Vill du ha något att dricka när vi börjar? Jag kan gärna ta en kaffe. Ja, tack. Det är laktosfri mjölk va? Nej. Skulle du kunna berätta om dina tidigare jobberfarenheter? Jag skulle säga att min sämsta egenskap är att jag är en väldigt dålig lyssnare. Just det. Du har ju då en kalkionavikulär fraktur i foten. Okej, vad är det för något? Det är typ som en hand som du går på. Ja, då var vi på byn och jag ska fråga lite folk. Där, kom, vi tar det här. Kom. Hör du? Vill du vara med på tv? Ja, gärna. Är du nervös? Lite grann. Är det första gången? Nej, jag har varit nervös många gånger. Du Erik, Ja, William. hur kommer det sig att du inte tycker om gurka? Det är ju nästan bara vatten. Men William, det är du också. Jag gillar inte dig heller. Du, jag ser ju här att du kräver en väldigt hög lön. För de har så pass lite erfarenhet på det här området. Ja, det kommer ju bli jättesvårt. Jag kommer inte ha en aning om vad det är jag gör. Precis det jag var rädd för. Vadå? Skelett. Har du något kul att berätta? Jo, jag såg en älg på väg till jobbet idag. Hur vet du att han var på väg till jobbet? Tycker inte om när du inte tar mig på allvar. Vet du vilken Star Wars-karaktär som är bäst på att kasta pil? Nej. Darth Maul. Du Filip, vet du vad skillnaden mellan en sopsäck och en hund är? Nej. Du ska aldrig få vakta min hund. Yes, I am standing here with Calvin. Calvin, you have one joke to tell us. Yes, I do. You are very welcome to tell us the joke. Knock, knock. No, that was not the best joke I've ever heard. Let's go back to El Studio. You're meant to say, who's there? Ja. Det är ju vad det är ibland. Men vi ska inte vara bister.
för saker man inte kan få. Åtminstone inte på julafton. Åtminstone inte jag. Jag föräras fortfarande med den kanske största äran. Nämligen att tända ljuset. Sådär ja, det blev inte så tokigt. Nu fortsätter vi. Vad är det här för sådär? Och nu över till lokala nyheter. En personbil färdas mot färdriktningen på motorvägen och vi uppmanar alla som är ute och kör att vara riktigt försiktiga när de åker hem. Hallå älskling, du... Ta det lugnt där ute på vägen. Det är någon galning som kör på fel sida av vägen. Det är för fan, det är 100! Jocke, min son är ju dödligt sjuk. Jaha. Ja, och med tanke på de rådande vårdköerna i Sverige så finns det ingen plats för han i sjukhusen. Vet du vad jag gjorde? Nej, vad gjorde du? Jag la honom i badkaret och hällde på ättika för att få honom inlagd. Ja. Och då sa min kompis att jag inte förstår vad ironi var. Vilket var ganska ironiskt eftersom vi satt på bussen. Jaha, är allt bra här? Ja. Får du lov att vara något mer? Nej, det är bra så. Då hämtar jag notan. Jag sa ju att jag inte ville ha något mer. Ja, jag står här med Sofia. Sofia, vet du vilket det dummaste djuret i djungeln är? Ja, det skulle ju vara isbjörnen. Kvinnor brukar vanligtvis kalla mig för ful hela tiden. Tills de får se hur mycket pengar jag har. Då kallar de mig ful och fattig. Då så tandläkare Jönsson, får du jättegärna svara på varför min klient blödde ur munnen den 29 november på kvällen. För att han inte använde tandtråd. Men det slog ju mig! För att du inte använde tandtråd. Men ditt senaste jobb då? Berätta något om det. Det var ett bra jobb. Jag trivdes väldigt bra, men jag kunde inte riktigt stanna kvar efter det chefen sa. Nähä, vad sa han? Ja, du får sparka. Då säger jag välkommen till Malin, professor i skämt. Välkommen. Tack så mycket. Första frågan. Den viktigaste frågan. Kan man skämta om allt? Absolut, det går att skämta om allt. Men vissa saker är ju inte kul att skämta om. Till exempel barn i svält, krig. Men däremot saker som är kul att skämta om, det är ju då tomater, det är hysteriskt kul. Eller bananskal till exempel. Och det kan ni läsa mer om i min avhandling. Tack så mycket för det Malin. Då går vi vidare till kvällens ärade hedersgäst, nämligen Filip, som är den stora vinnaren av Call & Companys skämttävling. Gratulerar först och främst. Tack så mycket. Hur har din planering och din förberedelse inför ditt deltagande i tävlingen sett ut? Ja, alltså när jag fick veta om den här tävlingen så visste jag att det kommer kräva enormt mycket resurser och tid. Och det första när man ska egentligen göra ett skämt är ju att kunna bygga det kring någonting aktuellt. Samhällsklimatet idag, så att läsa nyheter är egentligen det första steget för att skriva ett litet bra skämt. Spännande! Vi ska inte vänta så mycket längre. Filip vann. Filip har fått spela in sitt skämt med gänget i Call & Company. Hur det ser ut? Ja, det får ni se här. Knack, knack. Vem där? Vem? Där är enligt Vi kan bara be om ursäkt. Producenten tillät inte det här. Skämtet går förmodligen att köpa ocensurerat på DVD.
i efterhand. Vi kan bara be så jättemycket. Vad har ni gjort med mitt skämt? Vi kan bara be så Vad har ni gjort med mitt skämt? Vi är snart tillbaka. Vi avbryter här. Sådär ja. Då har vi bara en sak kvar att säga. Ta hand om varandra. Njut av julens underbara mirakel. Från oss alla. Till er alla. En riktigt God jul! Ja, det var helt... Det blev... Oj, jag är nöjd. Det där var bra grabbar. Det var bra dagsverke grabbar. Jag är nöjd.